allihopa, välkommen tillbaka till en ny video. Idag ska vi unboxa ett gosedjur. Jag vet inte hur man stavar det. Men det här är hur det ser ut. Okej, nu ska vi börja öppna. Men det här är en sak. Jag kan ta öronen kanske. Det här är nog inte rätta sättet som man öppnar det här, men jag bryr mig inte. Kolla den där. Och också att det finns... alla de här finns i tänken. Vänta. Okej, det här är svårt. Jag kommer att blunda. Oh my gosh! Kolla! Hejdå! Det var det för idag. Hejdå! Peace!